Följ med mig till Kurdistan, del 5. Tjo allihopa, så idag så startar vi dagen riktigt snabbt. Vi ska ner till butiken, köpa lite snacks. Jag ska recensera den här drickan. Bananmjölk, faktiskt riktigt god, jag ska inte ljuga. Den kostade bara 2 kronor. Här har vi vår papegoja. Jag har kallat han Ali, jag vet inte varför. Tänkte bara det var ett roligt namn. Men nu vi ska ner till Ankawa. Och om du inte vet, först ska vi äta först, det glömde jag. Men om du inte vet, Ankawa är det kristna området, väldigt kulturellt. Och det finns allt möjligt kristet där, från kyrkor till statyer av Virgin Mary. Vi ska till sjukhuset där på grund av en familjemedlem som har skadat sig. Hon är okej, men vi behövde gå in där och checka av. Och deras sjukhus, väldigt mycket saker där, är väldigt utvecklat och fint. Här är hur det ser ut inne. Och så är det massa kycklingar här. Så hur det funkar i Kurdistan, om du vill köpa en kyckling, du köper en fresh och de avrättar den. Och så får du den färsk och det är inget konstigt med det. Men efter det så drog vi ner till Bazar i Goura, den stora stan. Och jag har klippt mig här som du ser, så Fresh Fade köpte en ring. Kostade 3000 dinar som är runt 25 kronor. Nu ska vi avnjuta en smoothie med lilla Ella. Och sen efter det ska vi avnjuta lite mjukglas. Kostade runt 4 kronor. Som sagt, hela vloggen är bara att jag äter. Ella ville köpa sån här poppit. Du poppar bara bubblorna till andra sidan. Det är väldigt kul för barn och folk som har ångest och sånt. De behöver något att leka med. Och sist blir det en kebab med bröd. 10 kronor. Och sen glöm inte att komma till vloggen imorgon där vi ska till Kurdistans egna Dubai, Empire Howler. Följ mig i Insta för att se mycket mer än vad jag visar i vloggarna. Insta är i profilen. Vi ses där.